one part is closer than the square of the cubic. Oj, oj, oj. Druttar inte i där nu, Heidi? Det är under bron. Är hon under bron nu? Ja. Inga hårda pinnar. Inte blöta ner fötterna. Här är en i taget. Jag tror att det är en mus. Oj! Mygg? En mus. Alltså, ja, ja. Akta, nu blir Heidi blöt om fötterna snart. Nej, gå bort från vattnet bara. Jag vill komma. Ge den till Heidi då. Nämen! Gör sådär högt upp. Oj! Bort från vattnet, Heidi. Nej, hon kommer med dig. Hon kommer upp här, ser du. Om du går så kommer hon. Vifta med den där högt upp så hoppar hon. Så ja. Du får röra på den lite mera. Gå bakåt, Heidi. Oj, det är min lilla kisse. Ja, det är vifta bara. Ta en bit ifrån så hoppar hon. Ja. Hoppa upp som det vore en fågel eller någonting. Ja. Ja.
Jag tror vi kanske ska åka vidare. Ni ska titta tycker jag på parken där. Ni ska titta på stora parken bara. Va? Nej, men vi ska gå in vägen och vattnet där och allting. Det ska ni. Kan ni kasta lite löv då uppe i vädret? Wow, vad snyggt! Vänta! Det vill jag ta på. Det är roligt att med eld. Jag ser! Vad fint det var! Ja. Håll den ta igenom solen. Håll upp den så att solen lyser rakt igenom. Va? Då får du hålla med bägge händerna, Ester. Titta! Ja, titta, titta. Titta, mamma! Mamma! Ja. Titta, mamma! Vi kanske ska kissa lite. Ska vi göra det? Ja, på skogspottan. Hej, du, kom! Akta dig för trappan där. Du vet att det är farligt att ramla ner där. Inte för nära kanten nu. Ni måste komma hit i sommaren, hörru. Det får ni göra. Det är det, va? Det ligger ju liksom genom den trånga entrén där, vet du, så kommer man in på det här jättestora området här som är bara vårt eget, så att säga. Ja. Det är hus åt alla håll. Men det är liksom... Ja, det är ju helt enkelt. Ja, ska vi åka vidare? Jag får väl göra det då. Och barnen är de... Heidi, inte så nära kanten där. Du kan ramla ner. Heidi. Nej, den är farlig för den halkar man på. Vi åker ner. Vi åker ner. Kolla på min ficka. That's him living over there. Yeah. So you pick the best part. Ska jag fota nu igen? Till här brickan ska man fota om man kan. It's also a versatile. If you buy at the right time, can you do all the building and you have the proper connections to the council to get the permit? Because I think that's you better believe it. Som du kan fota, så ska du fota. Du ska ta från sidan sen. Stå stilla där du står då. Is that just ice? Ja, nej, stå stilla. Titta på mig efter, för jag tar en bild igen när vi visar upp din fina. Tack. Stå helt stilla nu. Nej, helt stilla. Ännu mer stilla. Du kan väl skicka någon bild sen om du vill. Ja, jättefint hörru. Ha? Om du håller upp det där mot solen. Oj vad det blänker fint. Ja, det vill mamma ha. Mamma, du har det här lövet. Mm. Okej, okay, nu åker vi då. Då åker ni nu. Så ger den i present till morfar. Nej, den vill jag inte ha. Den får du ta med dig. Nej, jo. Inte isen i bilen.
Fast jag ska skrapa båten nu. Ja, men du kan lägga den någonstans. Ja, du kan lägga den. Lägg den här någonstans. Så, nu måste vi åka vidare. Vad ska ni göra? Sen kan vi backa in i där vid garaget. Och sen åker vi först då. Är det okej? Perfekt. Vet du vad som... Va? Så ser vi farväl igen. Ja, farväl, vännen. Ja. Ja. Välkommen till sommaren. Tack, ja. Tack. Hej då. Ja. Okej, hej då. Glöm inte köttbullarna. Nej, jag ska fixa det där. Glöm inte båten. Nej, jag gör det på en gång. Vet du vad som hände här med våra äpplen? Berätta det. Det var ett gäng koltrastar som kom här och käkade upp dem. In i minsta detalj. Och så svalde de det, vet du. Det tog 5 minuter så var det färdigt allting.